Ja, hej. Nu sitter vi här. Nu sitter vi här. Här är de. Två stycken primolata. Chilipeppar. Jag köpte, här har vi lite juice ifall det är starkt. Kanske de inte är starka. Än i alla fall. För de är inte mogna. Så det som är roligt med just den här primolata. Fast jag aldrig gjorde det förut. Eller, när de är violetta så här, då är de omogna. Sen blir de bruna, sen blir de röda. Och då ska de vara starka, mycket starka. Men det här kanske inte smakar något. Men vi kan testa i alla fall. Så där, så jag tror vi kanske kan ha lite handfyllning här. För nu ska jag skära upp den här. Men då får vi... Ja, ah, nej, jag kan inte skära den så. Så, ska vi kika på den. Oj då. Där är den. Oj då. Det ser man kanske. Mm. Och då ska vi provsmaka den här då. Och jag tror vi gör så här, vi klippar av den. Man känner doft. Och så delar vi på den. Den ryska, den är väldigt grönsakaktig tror jag. Men vi får se. Ja, vi har ju juice ifall det är stark, och en chilipepprad bröjost. Det var inte meningen att köpa. Det har jag absolut inte. Jag lyckas få en chilipepprad bröjost. Okej, varsågod. Jag tar den större. Den har lite styrka. Ja, men jag kände det redan för. Det smakar väldigt mycket grönsak. Och det är tydligen så det är. Vi får se vilka ord kommer med senare. Ja, men det var inte så farligt. Så stark var det inte. Nej. Det var ju ta lite. Det smakar inte rött, nej. Det smakar inte röd chili, det är inte det heller. Men det smakar verkligen grön. Det smakar grönsaksgrön, tror jag menar. Nu ska jag ta i med en kärna. God. Ja. Ja. Och fränja. Lite ost. Gott med ost. Den är stark. Test med kärna. Var modig. Var modig. Det är en dag för mod. Idag. Den var inte god. Den biter längst bak nu. Och i kanterna. Den är intressant att det är så fräsch smak, tycker jag. Fräsch smak, ja. Ta det yngre du. Den här kanske är mild. Shit, den var stark. Ja, den är stark. Den är, men det är inte starkare än det man kan köpa billigt i affären. Det tycker jag inte. Men det var en god smak. Det var en god smak. Den är väldigt fräsch. Ska vi ta den här? Han blev lite andfådd. Ja. Den här lite yngre. Den är mindre. Fast när man får den kärnan direkt, det fräter. Så man kan säga, det är gott. Det är gott. Vi får se, den behöver kanske en månad till.
Fast den börjar bli brun och röd blir de så småningom. I alla fall, Bueno Morata odlas 2,5 månader ungefär. Mars, april. Nej, ja. 3 månader har den växt.